Tja Manuel. Va? Tja. Det var värt det. Gött. Skulle ha gjort det. Ja. Fast det går inte att komma ner tillbaka till det. Nej. Men det är roligare för Rebecka. Ja, det är så fint. Det var kul att åka skidor ner. Ja, det skulle du göra. Ja. Det var kul att åka låtsas. Ja. Låtsas skidor. Mm. Du måste ge oss för det.